Ja, den här filmen är ju ganska svart och det beror ju på att vi står i mörkret. Syftet med den är att försöka få med de här fantastiska ljuden som är här vid Okavango-deltat. En ljudvägg av fågelläten och kväkande grodor och annat. Det låter ljuden tala för sig själv.